väg till Balken. Den ligger i Norrköpings hamn. Ser ut att vara en nedlagd öde hamn. Förutom den här segelskeppet som ligger här. I mitten av maj fick jag möjlighet att följa med ett par dagar på segelskonarten Falken, som är ett av marinens utbildningsfartyg. Gladan och Falken byggdes 1947 och har sedan dess använts varje år till att utbilda nya sjömän och kadetter. Hallå. Jag har inte gått 7 år. Ja. Nej. Hej. Ja. Hej. Ja, det är skapligt. Jag välkomnar den som bor utav Hampus, som ordnat att jag fick följa med på båtresan. Du kan ju ta en extra gång. Ska vi ha några klättervilla? Falken är 33 meter lång och cirka 7 meter bred. Den totala segelytan är hela 680 kvadratmeter. Och mastens höjd är 23 meter. 4, 3, 2, 1. Gott, tack så mycket. Gott. En säkerhetsgenomgång företogs som följdes av en rundvandring på båten. Va? Ja, just det, här käkar ni också. Ja, jag vet ju, det var ju förevisat en båt en gång tidigare. Vad är det här för något? Kärlen. Här finns lite stuvningsutrymme och sånt. Men... jobbar man i skift här alltså, eller? Ja. De jobbar i 4 timmar. Och sen vilar de i 4 timmar. Så jobbar de i 4 timmar och vilar i 4 timmar. Jaha. Och du då? Ja, jag går upp vid 6 och sen går och lägger mig vid 22 ungefär. Ja. Så jag går bara dagtiden nu. Men vad är din uppgift nu på båten här? Jag har ingen uppgift, jag bara följer befäl. Det är de som har hand om alla tampar och segel. Men de är fast alltså, fast besättningar? Ja. Det kallas också en del av nyckelbesättningen. Ja. Är det upplåsbara de här alltså? Ja. Det kommer de gå igenom sen, men det är 2 stycken kammare. Ja. Vad ska du börja med, att gå upp i riggen direkt eller? Nej, jag hoppar där. Hej! Tampar och skot ligger vackert hoprullade. Ordningen och skötseln av fartyget är minutiöst. Allt ska vara perfekt, för fartyget används som ett skyltfönster för marinen. Blir det avgång tidigare? Så fort du kan. Ja. Passa på för fina vädret. Ja, ta det. 2 stycken bara. Men kan vi ta in båten? Landgången plockas in och fartyget görs klart för avgång. Vädret är enastående, varmt och skönt. Men vinden har helt uteblivit. Det är helt vindstilla. Och en sjöman klättrar upp i riggen för att hålla utkik. Det ska finnas en utkik upp i masten så fort fartyget lämnar land. De sista tamparna lossas och Falken glider sakta ut från hamnen. Vindstilla färd över Bråviken. Högt där uppe står en tjej.
utkik. Där satt ni bra. Ut ur Bråviken styrs Falken av den medföljande passageraren. Allt går lugnt och farten är det måttliga 7 knop. Det var inte helt lätt att hålla rak kurs. Och man fick ta i för att styra på grund av avsaknaden av servo. Utbildning utav de blivande sjömännen genomförs ute på däck utav befäl i besättningen. Vi passerar Hävringe och vinden har ökat något, men tyvärr inte tillräckligt för att hissa segel. Fram på eftermiddagen närmar vi oss fastlandet och ute i horisonten anländer Gotlandsbåten med kurs mot Nynäshamn. Vaktavlösning uppe i masten. Fram på kvällningen närmar vi oss Berga örlogsbas där Falken ska ligga några veckor. Strax innan infarten till Berga möter vi ett annat örlogsskepp som hälsas på sedvanligt maner. Här syns Falken i fullt seglingsställ. Och för mig var en mycket givande och rolig seglats till ända.